Den text som vi kallar för julevangeliet är hämtad ifrån Lukas evangeliet kapitel 2, vers 1-21. Och vad få känner till det är att det faktiskt finns inte ett julevangelium utan två julevangelier. Ett i Matteus och ett i Lukas. De andra två evangelierna, Markus och Johannes, de har inte med någon födslorberättelse. Och det som är lite intressanta är att Matteus och Lukas, de har inte med alls samma detaljer i sina berättelser. Både överens om att Jesus föds i Betlehem utav en jungfru och att det finns en Josef med i berättelsen. Men för övrigt så skiljer de sig ganska mycket åt. Stjärnan, de tre vise männen, ja, de finns med hos Matteus. Medan i Lukas evangeliet som jag ska tala över nu, där finns herdarna och änglarna och krubban med. I Matteus evangeliet föds inte Jesus i en krubba utan i ett hus faktiskt. Tittar du noga efter i kapitel 2, vers 11 i Matteus så ser du att så är fallet. Men nu är det Lukas evangeliet vi ska syssla med. Och när jag tänker på Lukas evangeliet, då tänker jag faktiskt hur konstigt den kan låta på en bild av Vincent van Gogh som han gjorde i Frankrike. Han målade av sitt rum. Och när man tittar på den där bilden så ser man att det är en säng, det är två stolar, det är ett bord, det är ett fönster och så är det några tavlor. Och det som är lite märkligt när man bara tittar på det här, det är ju att den ser ju inte alls realistisk ut den här bilden. Utan det ser ut som att de där tavlorna nästan ramlar ner på en. Och det där fönstret när man tittar, det verkar som att det liksom öppnas inåt och att det inte riktigt går att stänga. Och hur är det med proportionerna här? Och den där sängen, hur ser de där dragen ut? Det är ju väldigt konstiga penseldrag. Och det som är intressant med just den där bilden, det är ju att det finns en text bevarad av van Gogh där han berättar hur han tänkte. Och då säger han att, nej men jag vill inte rita av som det var, inom citationstecken, utan jag ville uttrycka en känsla, jag ville göra en poäng med den här bilden. Och det var därför jag ritade den så här. Det här är hur jag känner mitt rum. Inte hur mitt rum ser ut, utan hur jag känner att rummet ser ut. Det här är vad jag vill kommunicera med mitt rum. Och jag tror att det är precis det, precis som van Gogh gör, som Lukas gör i sitt evangelium. Han vill betona vissa saker, han vill få oss att lägga märke till vissa saker. Och för att förstå vad det är som Lukas evangeliets författare vill få oss att lägga märke till, så måste vi förstå vad det är att leva i den här tiden runt år 70-80 efter Kristus, då Lukas skriver sitt evangelium. Och då är ett antal uppseendeväckande detaljer i den här berättelsen som fick den tidens läsare att haja till. En sån detalj är ju det faktum att när Guds son, världens frälsare, föds så är det inte i ett palats utan det är i en krubba, i ett fattigt stall. En annan sån detalj är ju att det är för herdarna som änglarna visar sig. Och herdarna på den här tiden, det var ju den tidens patrask. Det var den tidens resande folk som folk såg ner på. De hade dåligt rykte. Alla visste att herdarna lät sina får beta på andras ägor. Och de reste runt och de hade dåligt rykte. Och det är de som får reda först på att Guds son, världens frälsare, har fötts. Vad är det här för en berättelse? Den känslan skulle många få om man läste julevangeliet för 2000 år sedan. Och Lukas vill poängtera här att det här är ett budskap som är till för alla människor. För människor som är oärliga, som är ohedliga, men också för människor som är ärliga och hedliga. Guds son kommer inte bara till de präktiga, inte bara till de som är fromma, inte bara till de som har rätt tro, utan han kommer till alla människor. Han kommer till och med till herdarna. Och det är herdarna som änglarna visar sig för, och det är för herdarna som änglarna sjunger ära åt Gud i höjden och frid på jorden åt människor som man älskar. Och för mig så är det budskapet idag i den här texten att Guds son kom till alla människor, till dig och mig, till hedligt folk, till ohedligt folk, till herdarna, till resande folket, till biskopen av Karlstad, till dig som ser den här filmen. Gud vill oss väl. Han föddes som en vanlig människa. Han föddes inte i något palats. Han föddes inte som någon kung, trots att han var en kung. Utan han föddes på de mest simpla och enkla sätt som man kan födas, nämligen i en krubba. Och de som först får reda på det är de som ingen räknar med. De som är no accounts i den här kulturen. Personer som ingen litar på och ingen tror någonting om.
Och det är evangeliet i den här berättelsen för mig. God jul!